Har du sett de här ölen? Ja. Rörööl. Ja. Det här. Ja. Ut från västkusten. Ja. Fantastiskt. Och så fin öllåda du har där eller också. Hur? Eller hur? Ja, ja, ja. Så är det. Ja. Det är en gåva från Stekelslavers. Ja. Så att, ja. Utifrån västkusten. Ja. Skepp och i alla Stekelslavers och varmt välkomna till ännu ett gott avsnitt med mig, Kapten Mat och kamerakvinna. Idag blir det fiskburgare på riktigt. Jag har hittat en bit väldigt trevlig torskfilé i fiskaffären. Och den hade jag tänkt att förvandla till en riktigt frodig och god fiskburgare serverat tillsammans med lite romsås i och så här smörstekta hamburgerbröd ni vet och så sallad och någon liten tomatskiva så där också som man får så här extra nyttigt och fräscht. Och i romsåsen så blir det en tångkaviar, en vegansk kaviar, ett felköp på den kamerakvinnan. Ja, det var ett felköp. Ja. Så är det bara. Jag tyckte det såg ut som en sån jättefin forellrom så att jag ryckte den och sprang vidare. Och sen kom jag hem och så tittade du på den. Tångkaviar. Jag bara, ja just det. Det var ju kanske inte riktigt det vi skulle ha. Men det skulle bli väldigt intressant att prova. Eller hur? Ja. Veganska kon står det. Ja, ja, ja. Så att absolut. Gör vi veganerna glada idag? Nej, men alla ska med. Vi lämnar ingen bakom. Så är det. Så är det. Det är väl lite mer än så än att sparka igång det här avsnittet. Så häng med så kör vi igång direkt här. Det jag tänker att jag börjar med det är ju då naturligtvis att ta fram torskfilén. Titta här. Titta här. En riktigt fin bit. Oj, oj, oj. Riktigt fin bit där. Och när man jobbar med fisk så är ute på skärbrädan. Man kanske inte vill få allt för mycket fisk ner i träet så att säga. Då kan man dela upp den och använda själva pappret här som ett som en liten skärbräda. Och detta är ju en filé, men man får känna efter så att alla ben är borta. Alltså jag kommer ihåg när barnen var små när man köpte torsk, då kostade den så här typ 98 kronor kilo. Ja. Då åt man det så här en, två gånger i veckan åt ju fisk liksom, nu senaste åren. Det går ju inte att köpa. Nej. Eller går det ju, men det är ju väldigt, väldigt dyrt. Ja, men det har betalat så är 600-700 spänn för en torskrygg. Alltså, ja, så ska jag göra inte. Nej. Nu skär jag denna i små kuber så att vi hjälper mixen på vägen. Så att det blir enklare att mixa ihop den. Jag tyckte ändå 249 kronor, det är väl hyfsat pris ändå för en färsk torskfilé. Det är ju inte så mycket att bråka om. Nej, men det är det ju. Jag menar fiskarna, de ska ju ha betalt dem också. Ja, ja. Så det. Ja, ja. Och jag tänker, och det kanske är ett hett tips att komma på måndagar. De kanske vill bli av med lite. Ja. Eller så hur? Sänker de priserna, ja. Så att det är Jajamän. Helt rätt. Så det kanske var ett måndagskopp du gjorde där. Ja, möjligt, möjligt. Sen när vi har de här fina kuberna här så ska vi mixa ihop dem. Och här har jag då finhackat gräslök och en spansk peppar. Och det väljer ni själva. Vill ni ha
riktigt heta biffar som också kan vara gott. Då tar ni naturligtvis lite starkare chili, habanero eller någonting. Men här har en vanlig stark peppar, eller spansk peppar. Lite citronzest och även lite citroner, några droppar också. Och de här vill jag ju inte mixa sönder, så att jag sätter ju i gräslöken och chilin och det efter jag har mixat ihop smeten. Det går säkert bra att göra det innan också, det är, om man så önskar. Vi har så mycket panko över hemma i köket. Ja, vi har panko överallt. Vi har så mycket panko. Ja, vi kör pankorätter nu hela våren och sommaren här. Ja, men det går ju åt. Ja, det gör. Och sen så håller det ett tag naturligtvis också. Och det är ju väldigt tacksamt. Ja, ja. Sen sparar vi naturligtvis det som blir över som inte är använda här. Så att det ligger lite småpåsar överallt här. Sen använder jag handskar. Det kan vara gott när det ändå är lite småkylligt ute. Fuktar dem lite lätt. Och tar upp en bit, formar den till en liten trevlig burgare. Det ser ju redan gott ut, ja. Eller hur? Eller hur? Och det är så otroligt vackert tycker jag med det här chili och det gröna. Så det blir så fint. Det piggar upp det hela lite grann. Ja, verkligen. Då ska vi göra en romsås. Då gör vi som så. Vi blandar i... Här kan ni... Det finns ju inga speciella proportioner sådär. Men ta någon liten matsked med majonnäs. För det vill jag gärna ha i. Och sen lite gräddfil med så det inte blir för stabbigt. När det är en vanlig hamburgare med kött sådär, då kan man naturligtvis ha bara majo om man så önskar. Ska vi se, tångkaviar. Det blir spännande. Tycker vi tar en generös så. Ska vi kunna spara några korn till garnering på själva början sen, möjligt. Ja, det är vackert. Vad vacker färg då. Eller hur? Mm. Jättevacker. Mm. Där är ju dressing på riktigt. Så vackert. Finmalen svartpeppar. Salt. Lite pressad citron. Oj, oj, oj. Åh, vad vackert. Riktigt bra. Riktigt trevligt. Något lite mer peppar. Nej, men det var bra. Redan det är en bra syra. Och just kombinationen med majonnäs och gräddfil är klockren. Den blir lite rundare och trevligare i smak och så. Annars blir den nästan för fräsch och nyttig om det bara är gräddfil. Precis som den blir alldeles för stabbig och så är tråkigt tillsammans med fisken sen om det bara är majonnäs. Så, då ställer vi bort det här och så ska vi börja steka på burgarna här. Ja, då sparkar vi igång. Sen i med lite olja och smör. Titta här, och en riktigt fin kruksallad. Det slår mig, jag är så, man kanske inte ska använda avundsjuk, men jag är så imponerad av de här trädgårds,
människorna som är så duktiga på att odla sina egna sallader och kryddor. Och... alltså det ser ju så fint och så ser det så enkelt ut, men sen när man själv ska göra det så bara... Och kryper det sniglar på dem och det är jord på det. Exakt. Och så måste man vattna det, eller så övervattnar man. Eller... Nej, det är inte vår grej. Det är ju bara att inse. Ja, så är det. Börjar det puttra på här. Och här har jag låg värme. Riktigt låg värme. De stäcka på i lugn och ro. Sen naturligtvis en rejäl skiva tomat. Och jag har en förkärlek till bifftomater i hamburgare och sånt. Alltså det är ju västkusten detta. Jag kan knappt vänta. Vi ska ju dricka öl, eller jag ska dricka öl från Rörö här. Och till de här burgarna. Så det är ju... det är ju västkusten i ett nötskal. Vi ska se på dem, om de ska... Oj, oj, oj. Ja, vi vänder på dem här. Oj, oj, oj. Titta. Det var lite tidigare kanske, jag vet inte. Vi får se. Här var det lite varmare. Oj, oj, oj. Och självklart så måste vi ha... varma, goda bröd till det. I med lite smör. Och i med brödet där. Och brödet hittar ni naturligtvis i affären eller om ni har något konditori. Jag brukar handla dem på ett lokalt konditori här i Elstada, men idag så blev det i affären. Ja, medan de puttrar vidare där så är det väl dags att öppna denna Rörö-ölen utifrån västkusten med en fin krabba på. En västkust American Pale Ale är detta. Oj, oj, oj. Vilken härlig färg. Det var de som kom hit på AV:et, eller? Jajamän. Mm. När vi firade 50 000 prenumeranter på kanalen så hade vi ett gäng hemma här, många stekhällslovers, och delade en flaska champagne. Och några riktigt fina goingar från Hönö hade med sig Rörö-öl, vilket, ja, de är väl inte fejd med varandra, det tror jag inte. Eftersom de hade med den i alla fall. Skål på er! Nej, det är bra, det är trevligt. Jag är lättflörtad, men det här var riktigt bra, var det faktiskt. En bra bäska i den, en riktigt trevlig. American Pale Ale. Mm. Det är bra. Vänder vi på dem där. Och till dig kommer kvinnan, min kära. Ja. Jag stod just och funderade på när det skulle ske. Ursäkta, här är det upp till mig först. Jag är oartig mellanåt. En burk med vin som vi köpte förra sommaren, tror jag. Vi har haft den legat väldigt länge. Ja. Organic white wine. Eolic, hur man uttalar det. Ja. Och det där är ju lite smart då, tänker jag, när du ibland vill ha öl. Och jag dricker inte öl, utan jag vill ju hellre ha vin. Istället för att äta en hel flaska, det är ju lite onödigt. Så eller hur? Det är ju käckt med såna här små burkar. Verkligen? Ja. Nu får vi se om den smakar käckt också. Ja, exakt. Ja, den var bra. Den var bra? Ja, den var bra. Vad trevlig. Ja. Helt okej. Okay. Du säger lite snabbmat vi äter, ja, och då är lite snabbmats... Kan tänka mig att det passar perfekt till fiskburgarna. Trevligt. Nu är ju de
lite tjockare de här, så att man får ge dem några minuter där. De ska i varje fall upp till en 50 grader eller någonting. Det är ju inte det att man dör av det om de inte är... Det ska absolut inte vara för varma så de blir tråkiga och torra och sådär. Hamburgerbröna börjar bli bra. Då drar vi upp dem på översta delen här där jag inte har någon värme. Och låter jag tomaten bada på lite grann. Det gillar jag verkligen när du steker på tomaterna där. Ja, men jag tycker det. Ja. Så mycket. Jag tycker det. Ja. Jag har väldigt svårt för kalla ingredienser i en burgare. Jag tycker att salladen är ju lite undantag, men den blir varm på nolltid ändå. Mm. Men just tomater och sådär. Men jag tänker det man kan värma är ja, bra. Sen, absolut. Sen, romsåsen kan vi inte heller värma, men, nej. Men det är ju mer en dressing. Liksom. Mm. Mm. Ja, men det är samma som rålök. Och en del äter ju faktiskt rålök sina burgare, men jag tycker det ska vara... En karamelliserad lök eller åtminstone kanske en picklad lök, att det är brett på något sätt. Vi tempar dem. Ja, det här är ju tveklöst. De är jättetrevliga. Vad ska du ligga på då? De är nästan för varma är de. De är en 55. Mm. Så det är verkligen dags är det. Använd termometer så får ni perfekt resultat alltid. Vad ska det vara då för att vara klart? Ja, fisk. Om man tar en vanlig fisk så är det ju runt 50 grader. Ja. För att det inte ska bli överkokt då. Mm. Nu är detta en färs så det är ju inte riktigt så illa är det inte. Nej. Men vi stänger av allting. Lägger upp dem på kanten här också. Titta i det här goda... Badet här nere i det här goda fettet här kan man låta tomaterna dansa runt den sista gången. Oj, oj, oj. Och nu är det uppläggning. Nej du, nu kan inte jag vänta längre. Nu får du komma fram här min kära. Jajamän. Det blir fiskburgare. Ja. Får du ta med ditt burkvin? Det är inget lådvin, det är ett burkvin. Ja, det är ett burkvin. Hej. Ja, burkvin, det har jag faktiskt aldrig druckit. Det är nog först. Nej, men någon gång innan jag gjorde något. Titta, det är... Ja, det här, alltså den ser ju... Jag säger så här, det finns ju såna här burgare, fiskburgare på McDonald's. Ja. Men just det kanske man ska nämna vid sånt här tillfälle. Jo, men det kan man väl göra. Det är väl ingenting. Det har väl alla ätit sådana. Jag kommer ihåg när de lanserades. Alltså, det var ju väldigt skeptiskt. Men de var rätt goda då. De var bra. Ja. Mm. Men nu har jag inte ätit dem på rätt länge. Nej, det var 100 år sedan jag åt dem också. Och det var väl, det kanske är därför att det var 100 år sedan man åt dem som gör att det inte är någonting Nej, speciellt sådär, eller hur? Exakt. Men det här,
Det här är på riktigt. Det här hoppas jag i varje fall. Det alltså vet det här, inte än, men... Jag skulle bli väldigt förvånad om det smakar illa. Ja. Men du, en liten servett. Jag tror jag la det i öllådan där. Öllådan? Ja. Just det, där ja. Mm. Flott skulle det vara. Nej, ja, flott och flott. Men alltså det... Ja, ja. Nu har du gjort så fin fiskeburgare. Tycker inte du att den förtjänar en god servett? Eller en vacker servett? Jag håller med dig. Hur man klarar att äta det här. De är ju jättestora. Du kanske får ramla i pälsen här. Ja. Vi hugger i. Mm. Ah. Ja, du. Oj. Ja. Mm. Och vilket fras. Mm. Nu fick du. Skoja inte. Nej, så fruktansvärt gott. Oh. Så fruktansvärt gott alltså. Och vad fint det var med den romsåsen. Mm. Det här är ju så otroligt bra sätt också att få de yngre förmågorna i familjen att äta fisk. Eller hur? Om man har fiskmotståndare hemma så är detta... Ja. Och det här... Ja. Jag blir verkligen så här vår nu. Mm. Det är så fin vårrätt. Mm. Eller så vackra färger, den här ljusa, pigga. Skål för fiskburgare. Det är bra. Nej, det är bra. Det här var ju inte sista gången du gjorde det här. Det här är så otroligt bra alltså. Vi har aldrig lagat fiskburgare på steka, Lina. Jag kommer ihåg, när barnen var små, då har vi gjort sån här. Men det är ju inne på spisen då. Men det här ska vi ha när barnen kommer nu. Ja. De kommer inte här nu. Mm. Kör vi det här? Ja, det gör vi. Jag kan inte sluta äta. Nej, du äter bra. Men du, nu måste vi sluta för att nu ska våra tittare, nu ska de åka till fiskaffären och handla torsk. Ja, det måste eller kolja eller säg eller någonting annat. Ta någon bitfisk. Mm. Och ni kan självklart också blanda i en laxbit i det också, så får man lite blandat så. Ja. Nej, fantastiskt. Stekhällslavers, hoppas verkligen att ni har uppskattat det här avsnittet. Och om ni tycker om det så tryck på den här tummen upp där. Och skriv gärna en kommentar vad ni tycker om fiskburgare. Om det är någonting som faller er i smaken. Ja. Och även kommande recept också. Jag tänker vi har den goda varma tiden framåt nu också. Även om vi har många recept som vi vill laga, som är uppskrivna. Ja. Så kommentera väldigt gärna vad som är riktiga goda vårrätter för er. Ja. Och vad ni tycker är lyckat att göra på en stekhäll. Ja. Det är ju jättekul att höra också. Ja. Det kan vara vad ni bara älskar att laga på stekhällen. Ja. Eller vad ni vill att jag ska laga på stekhällen. Mm. Så med dessa ord sagt så tackar vi för att ni har tittat som sagt och har nu det riktigt gott. Och så ses vi igen nästa torsdag klockan 16.00 med ett riktigt gott avsnitt igen. Ja, den blir nästan lite spännande. Vi får se om den blir lika kontroversiell som de tidigare. Ja, exakt. Då smäller du till. Ja, det är precis. Ja. För det kan ju bli det. De tidigare avsnitten med den rätten har ju blivit ganska omdiskuterade. Ja. Så att, vem vet, vi får se. Ja. Over and out. Vi äter vidare. Ciao. Ciao. Det är det bästa jag har ätit i hela mitt liv. Eller hur, Anna? Ja. Det är ju liksom... Det är ju inget snack.